Hej, vad heter ni? Hej, jag heter Sofie. Sofia. Fahad. Och ni har alltså spelat in varsina egna låtar eftersom ni går pop och rock profil här. Ja. Vill ni berätta någonting om vad era låtar handlar om? Min låt handlar om sommar och värme och bad och lite allt möjligt när det gäller sommaren. Typ. Vad härligt, sjunger du på svenska eller? Ja, det gör jag. Och din? Min handlar väl om olycklig kärlek och saknad. Oj då, och du sjunger också på svenska eller? Nej, jag sjunger på engelska. Ja, jag skrev instrumentalt låt. Det är lite sorglig låt, lite blandad med känslor där. Går inte att säga en viss känsla utan en sorglig låt om man säger så. Hur kom ni på att det var just det här ni skulle skriva om då? Oj, jag tror nu att jag bara satt och brainstormade och så hittade jag olika fraser och så bara blev det. Det låter jättesvårt. Ja, det är inte helt lätt. Hur lång tid tog själva processen då? Det beror ju på lite olika hur mycket man har bestämt att skriva och hur mycket man vill spela. Jag gjorde en ganska kort låt som jag kom på det ganska fort. Jag tänkte, ja, men jag kör något enkelt och bra ändå. Så tog det kort och sen var det bra. Okej. Har ni inspirerats av några speciella artister eller har ni bara fritt hittat på? Jag har nog hittat på ganska fritt, tror jag. Jag har nog inte tänkt på någon speciell artist. Så. Jag tror det är så att man lyssnar på många artister och sen alltså personen liksom funkar som en filter liksom. Då tar man i mycket och sen det kommer ut på ett visst sätt så att man tänker inte att det ska låta så och så utan man bara liksom låter liksom, ja, man spelar och ser hur det blir liksom. Du tar det bästa av allt helt enkelt. Det låter bra. Men någon annan liksom musikalisk förebild som ni har så, någon som har inspirerat er på annat sätt? Har ni någon? Jag har ingen direkt utan jag kör på mitt eget race utan jag spelar som jag vill ha det. Mm. Jag gillar Lars Winnerbäck väldigt mycket. Det är nog en idol. Ja. Jag lyssnar mycket på Metallica men det var inte riktigt influensen på den låten. Men jag lyssnar mycket på allt och det här var exempel på att det blev en blandning av många saker. Så. Okej. Ja, men nu då? Ni har ju ändå vårterminen kvar, eller ja, en liten del av den i alla fall. Vad är det kvar nu att göra i kursen? Det som är kvar i kursen, det är vårt projekt som vi ska göra. Vi ska ut och på stan och spela olika låtar i olika grupper. Så. Okej, vad spännande. Ja, tack så mycket.